Galvaniska element del 3. Varför behövs elektrolytlösningar och ett membran- eller saltbrygga? Jag heter Niklas Sten och är lärare på Hälsingegymnasiet i Bollnäs. Ja, jag har ju gjort 3 delar i den här serien om galvaniska element. I den första delen gick jag igenom lite introduktion och lite grann hur fungerar galvaniska element. Hur är de uppbyggda? Hur skriver man reaktioner, cellschema och sånt? I del 2 gick jag igenom EMK och normalpotentialer och lite grann kom in på det här vad som är drivkraften för det galvaniska elementet, elektrisk spänning och EMK, det är ju samma sak. Och nu i del 3 så ska jag försöka förklara varför elektrolytlösningarna och ett membran- eller saltbrygga är helt avgörande för att det galvaniska elementet ska kunna fungera. Vi börjar med att fräscha upp minnet lite grann när det gäller hur ett galvaniskt element fungerar innan vi går in på i detalj hur elektrolytlösning och membranet eller saltbryggan fungerar. Och jag har zink-kopparelement som exempel här då. Och zinkelektroden, där sker oxidation lätt för zink ligger långt till vänster i elektrokemisk spänningsserien, har en låg normalpotential. Så att vi får en oxidation där. Vi får ett relativt elektronöverskott. Zinkelektroden kommer fungera som minuspol, anod. På kopparelektroden däremot så får ett relativt elektronunderskott för att koppar är mycket sämre på att oxideras och bilda joner. Och kopparelektroden kommer därför fungera som katod pluspol. Elektronen kommer färdas över. När elektrontrycket här blir stort så kommer elektronen tryckas in här samtidigt som de liksom dras ut eller sugs ut här. Kopparjoner här kommer fånga upp elektronerna, reduceras till kopparatomer helt enkelt. Så att vi kommer få en elektronrörelse från minuspolen till pluspolen. Och där har ni formen för reduktion som sker här när kopparjoner plockar upp elektroner och blir kopparatomer. Och samtidigt som det här sker så kommer negativa joner röra sig mot anoden och positiva joner kommer röra sig mot katoden. Och de är helt avgörande för att vi ska få ett relativt elektronöverskott där och ett relativt elektronunderskott där. De är helt avgörande för att vi ska få en laddningsskillnad mellan anod och katod, alltså en elektrisk spänning, och för att vi ska få en drivkraft för att elektronen ska kunna vandra helt enkelt. Här har jag skrivit lite mer fakta också som ni kan stopp-pausa och så kan ni läsa igenom det här lite extra om ni vill. Då ska jag försöka förklara dels varför vi måste ha en elektrisk spänning och dels hur den kan uppkomma och vilken betydelse som elektrolytlösningen och membranet eller saltbryggan har då. Och ska vi få till en elektronvandring så måste vi få ett tydligt överskott av elektroner på anoden jämfört med katoden. Vi måste ha en laddningsskillnad mellan anod och katod, annars kommer inga elektroner bara vandra. Och den här laddningsskillnaden, eller potentialskillnaden som vi kan kalla den för också, den kallar vi för elektrisk spänning, eller EMK. Och en elektrisk spänning mellan anoden och katoden kan vi skapa genom att vi väljer olika metaller till anoden respektive katoden och att de skiljer sig åt när det gäller deras förmåga att oxidera och bilda joner. Endast då kommer vi få ett elektronöverskott på den ena elektroden jämfört med den andra. Väljer vi samma metaller så får vi ingen skillnad. Så att vi måste ha olika metaller med olika förmåga att oxidera, bilda joner och skapa ett elektronöverskott. Och sen det som den här filmen egentligen handlar om då. Vi måste doppa elektroderna i elektrolytlösningar och vi måste förbinda dem på något vis, antingen med en saltbrygga eller ett poröst membran. Det är också en förutsättning för att vi ska kunna få den här elektriska spänningen mellan anoden och katoden. Och varför kommer jag in på nu då? Då är det så att elektrolytlösningarna och saltbryggan eller membranen kan skapa elektrisk spänning, alltså en laddningsskillnad mellan anoden och katoden på 2 sätt. Det ena sättet är att hjälpa till att skapa ett relativt elektronöverskott på anoden.
Det är så att elektrolytlösningen runt anoden, det här är anoden då, zinkelektroden är ju anod i mitt exempel. Och utanför här har vi elektrolytlösningen. Och den är viktig på flera sätt. Ett sätt är att om inte den här lösningen fanns här, då skulle ju inte zinkjonerna kunna lämna anoden, utan då skulle de ju bli kvar här. Så att dels så är de ju en förutsättning för att vi överhuvudtaget ska få ett elektronöverskott. För zinkjonerna, de måste ju ta vägen någonstans. Kan de inte ta vägen någonstans så kommer de bli kvar här och då kommer vi inte få något elektronöverskott här. För då har vi fortfarande lika många elektroner och protoner på zinkelektroden. Enda sättet att få till ett elektronöverskott är att fler protoner än elektroner lämnar. Så det är liksom det första grundläggande att de måste kunna ta vägen någonstans. Och då måste vi ha en elektrolytlösning utanför dit zinkjonerna kan ta vägen. Sen är det så att negativa joner som färdas från antingen saltbryggan eller från katodens elektrolytlösning, men via saltbryggan eller membranen, de kan hjälpa till att upprätthålla laddningsbalansen i den här lösningen. Och det är också en förutsättning för att ett elektronöverskott ska kunna byggas upp här på anoden. Kan inte negativa joner färdas in hit så kommer laddningsbalansen här att rubbas och då kommer det leda till att vi inte får ett elektronöverskott här. Och det kommer jag förklara alldeles strax lite mer i detalj så ni förstår det. Sen så kan elektrolytlösning och saltbryggan också skapa elektrisk spänning genom att de hjälper till att upprätthålla ett relativt elektronunderskott på anoden. Och hur kan de göra det? Jo, om vi kollar på galvaniska element som har metallelektroder, det finns andra varianter också, då är det ju positiva joner som ingår i elektrolytlösningen runt katoden som tar emot de elektroner som anländer till katoden. Så att i det här exemplet så är det ju kopparjoner i den här elektrolytlösningen som fungerar som städare. Så fort det kommer elektroner hit så kommer de plockas upp av kopparjoner. Skulle kopparjonerna inte plocka upp elektronerna, då skulle vi snabbt få ett elektronöverskott även här och då skulle vi inte få någon laddningsskillnad mellan anoden och katoden. Så att kopparjonerna de städar hela tiden undan de elektroner som kommer för att upprätthålla elektronunderskottet här, eller det relativa elektronunderskottet jämfört med anoden. Så att de är jätteviktiga, helt avgörande. Skulle inte de funka så skulle vi få en lång kö av elektroner bara upp i ledningen. Det skulle inte kunna komma ut några elektroner längre till katoden. Och sen är det så att positiva joner, till exempel zinkjoner, som färdas från saltbryggan eller från anodens elektrolytlösning, men via saltbryggan-membranet, de kommer hjälpa till att upprätthålla laddningsbalansen på den här sidan, vid katodens elektrolytlösning. Och på samma sätt som här uppe, jätteviktigt med laddningsbalans här, tack vare det så kan det relativa elektronunderskottet upprätthållas på katoden. Så att laddningsbalans där, det är en förutsättning för att vi ska få en elektrisk spänning. Och jag ska försöka förklara nu betydelsen av dels vad laddningsbalans innebär och varför det är så pass viktigt för att kunna upprätthålla den elektriska spänningen. Nu är vi som sagt inne på lite nördnivå när det gäller hur galvaniska element fungerar och det här med elektrolytlösning och så. Men jag vet att det brukar vara ganska många som vill veta. Ofta läser man i böcker eller man ser på YouTube och så. Och då enda förklaring man får är liksom att joner vandrar och upprätthåller laddningsbalansen. Vilket är en viktig sak då för att få det här att funka. Men man förstår inte riktigt utifrån de förklaringarna varför. Så att jag hoppas att jag lyckas förklara det här så att ni förstår hur det här fungerar. Och är ni inte jätteintresserade här så är inte det här allra viktigast att förstå.
Utan det är lite nördnivå på det här helt enkelt. Det viktigaste att känna till är att drivkraften är en elektrisk spänning, en laddningsskillnad mellan anod och katod, och att elektrolytlösningarna och jonen som finns där och membranen i saltbryggan, allt det tillsammans hjälper till att upprätthålla den här elektriska spänningen. Det är det allra viktigaste att förstå då. Men nu tänkte vi skulle nörda ner oss lite grann i det här då. Och om vi kollar på anoden, då har vi en zink som lämnar två elektroner och utgår i lösningen i form av en zinkjon. Och vad är det som händer då om vi spolar tillbaka? Hur var laddningen innan här i elektrolytlösningen? Jo, vi har ju löst zinksulfat i vatten när vi har skapat den här elektrolytlösningen. Då har vi lika många positiva laddningar som negativa laddningar. Så att 4 plus, 4 minus. Här har vi laddningsbalans. Nettoladdningen är 0. Men vad händer när zink oxideras och lämnar elektroner? Helt plötsligt så får vi 6 positiva laddningar och 4 minusladdningar. Den här lösningen blir väldigt positivt laddad. Det är inget tillstånd som fungerar. De här elektronerna, de kommer känna av den här starka positiva laddningen här. Samtidigt har vi mycket positiv laddning här, och positiv laddning tycker vi inte om positiv laddning, utan positiv laddning vill ju liksom attraheras av negativ laddning. Så att det som kommer ske här är att sannolikheten kommer öka för att zinkjoner åker tillbaka och plockar upp elektroner igen och omvandlas till kopparatomer igen. Så att reaktionen går liksom tillbaka. Och då kommer aldrig elektronerna vandra i ledningen över till andra sidan. Så att drivkraften för elektronerna vandra över till andra sidan är mindre än vad den är för att reaktionen ska gå tillbaka igen. Att zinkjonen ska plocka upp elektronen igen och åka tillbaka och bilda zinkatomer här. Och i det här exemplet har vi ju ingen... Vi har elektrolytlösningar här. Men vi har ingen saltbrygga eller vi har inget porös membran. Så att joner kan inte vandra mellan här på något vis. Utan man, de joner som finns här, det är de enda som finns. Så börjar det liksom åka ut en massa zinkjoner här. Ja... Vi kan liksom inte på något vis balansera upp det med negativa joner på något vis. För de kan inte komma från någon plats, utan vi har bara 2 stycken sulfatjoner. Varken mer eller mindre. Så att tack vare den positiva laddningen här, att det blir ett överskott på positiv laddning, så kommer de attraheras. Vi kommer få reaktionen att gå tillbaka igen. Vi får alltså inget elektronöverskott här eftersom reaktionen går tillbaka. Liksom. Vi får liksom, zinkjoner kan inte bildas, då kommer vi åka tillbaka eftersom det blir för mycket positiv laddning här. Då får vi inget elektronöverskott här på zinkelektroden. Om vi kollar på andra sidan och så tänker vi att elektronerna har tagits över hit. De här elektronerna kommer med ledning här. De har dragits ut hit eller knuffats ut hit. Kopparjonen där ska ju städa upp, plocka upp elektroner, bli till en kopparatom. Men vad händer då här i lösningen? Innan hade vi 4 plus och 4 minus, laddningsbalans. Men när kopparjonen plockar upp elektroner så får vi en negativ laddning i den här elektrolytlösningen. Var för mycket negativa joner eller negativ laddning jämfört med kopparjoner. Och vad händer då? Ja, min slutsats i alla fall, jag kan inte säga att jag har läst det här någonstans riktigt i detalj, men jag kan tänka mig att 2 saker kan hända. Dels kanske man kan tänka att den här kopparatomen åker tillbaka, bildar en positiv jon eftersom den känner av den här starka negativa laddningen här. Och de elektroner som man hade, de lämnas ju kvar då. Så att, vad är det som sker då? Jo, då plockas ju inte elektronen upp. Då får vi inget relativt elektronunderskott här. Då stannar ju allting upp helt enkelt. Vi måste ju ha städare som liksom plockar upp de elektroner som kommer för att kunna upprätthålla ett elektronunderskott här. Men om de här städarna liksom inte kan för att det blir liksom för mycket negativ laddning här.
Och då kommer vi inte få ett elektronunderskott här. Man kan också tänka sig att, om vi spår tillbaka lite, att även om den där kopparatomen skulle stanna kvar här, så blir det nog väldigt svårt för nästa kopparatom att åka hit och plocka upp nästa par med elektroner som kommer. På grund av att den där kopparatomen, det är mycket negativ laddning här som kopparatomen attraheras av. Så att den här negativa laddningen kommer nog attrahera kopparatomen mer än att den åker hit och plockar upp två elektroner som kommer. Så att oavsett vad som händer så kommer det här överskottet av negativ laddning leder till att elektronerna inte plockas upp som de ska här. Vi kommer inte kunna upprätthålla det här relativa elektronunderskottet här. Vi kommer få en elektronkö här. Vi kommer inte kunna få en elektronvandring. Så att har vi inte en saltbrygga eller ett membran så att vi får till jonvandring mellan lösningarna, så kommer vi inte kunna få ett elektronöverskott här och ett relativt elektronunderskott där. Att de är helt avgörande. Så då tänkte jag visa på nästa bild här hur det här kan fungera då om vi har en saltbrygga. Jag hade kunnat gjort ett poröst membran också, men nu valde jag att ha en saltbrygga. Och när man har saltbryggor så brukar man ofta ha en jonförening här i, eller ett salt, som kanske inte helt överensstämmer med de elektrolytlösningar man har. Natriumsulfat är vanligt, kaliumsulfat är vanligt. Det som är viktigt är att de inte ska reagera på något vis. De ska inte kunna fastna och reagera med zinkanoden eller reagera med kopparkatoden. De ska inte kunna påverka på något vis. Utan deras enda uppgift är att se till att det skapas laddningsbalans i respektive lösning. Sen förutom att de här kan vandra så kan även joner här liksom vandra över så och då är det negativa vi pratar om, och positiva joner skulle kunna vandra den där vägen då. Det här vita här, det är någon form av bomull som man kan ha. Syftet är att den här lösningen inte bara ska droppa ner fullständigt så fort man sätter ordning det här, utan man vill kunna ha den här separat. Men det här filtret eller det här bomullet här tillåter joner att kunna vandra från saltbryggan och ner i respektive lösning. Men nu tänkte jag visa här hur det här fungerar. Och vi kollar via anoden då. Där har vi en oxidation som sagt då. Vi har en zinkjon som åker ut. Och då ser ni att det blir för mycket positiv lösning, vilket kommer motverka de där elektronernas vandring ut hit. För att attraktionen här kommer bli större, zinkjonen kommer åka tillbaka. Men vi har ju fått ett relativt elektronöverskott just nu då. Det vill vi försöka bibehålla och upprätthålla. Samtidigt har vi ett relativt elektronunderskott på den här sidan. Eftersom koppar är sämre på att oxideras. Och det här relativa elektronunderskottet vill vi också försöka upprätthålla för att den här drivkraften ska vara kvar. Den elektriska spänningen ska finnas kvar. Vi har ju som sagt fått en positiv laddning här nu för att zinkjonen åkte ut. Men då kan en sulfatjon åka in i elektrolytlösningen. Och antingen kommer den härifrån eller så kommer den från den här sidan. Det spelar ingen roll. Det viktiga är att en sulfatjon åker över hit. En jonvandring har vi fått till. Vilket leder till att laddningsbalansen upprätthålls. Nu är nettoladdningen noll här i. Då kommer inte attraktionen mellan de här vara så stor som det var alldeles nyss. Så att nu kommer drivkraften vara större för elektronen att åka ut i ledningen så att vi får till en elektronvandring över till andra sidan. Så tack vare elektrolytlösningen, tack vare saltbryggan eller om vi har ett membran här, så får vi till en jonvandring. Vi kan få laddningsbalans här. Vi kan bibehålla elektronöverskottet här. Zinkjonen kommer inte plocka upp elektronerna igen. Och då kan vi bibehålla elektriska spänningen, få elektronerna att vandra ut. Jätteviktigt. Man kan likna det vid att de här negativa jonen som vandrar över hit knuffar iväg elektronerna i rätt riktning. Lite förenklat. Och då kan det där ske som du såg där då.
Elektronerna överförs till andra sidan. Här har vi en kopparjon som plockar upp elektronerna vid en kopparatom. Vad är det då som händer här? Jo, vi får en negativ laddning där. Och det som då skulle kunna ske, som jag visade tidigare, att det skulle kunna vara att kopparatomerna bildar joner igen och går ut hit igen. Lämnar kvar elektronerna, vilket motverkar att vi inte får ett elektronunderskott här. Men då har vi natriumjoner som vandrar ner. Och nu var det två stycken. Ja, för natriumjoner har bara laddningen 1+. Så därför måste två joner vandra ner för att vi ska få en nettoladdning som är 0 här. Hade vi inte haft natrium här utan att det kanske var en zinkjon som hade vandrat över. Ja, men då hade det räckt med en zinkjon. När det tar slut här så kan ju joner vandra liksom från de här lösningarna. Det viktiga är att det finns en väg att ta mellan lösningarna. Här får vi alltså laddningsbalans igen. Ja, men då kan vi bibehålla elektronunderskottet här. Kopparjoner kan plocka upp nya elektroner som anländer, städa upp, bibehålla elektronunderskottet. Så att man kan säga att de positiva joner som vandrar in här, de hjälper till att dra elektroner från anoden till katoden, eftersom de hjälper till att upprätthålla elektronunderskottet här så att elektroner kan dras ner hit och fångas upp. Så att negativa joner vandrar hit, skapar laddningsbalans, knuffar iväg elektroner. Positiva joner vandrar hit och hjälper till att dra hit elektroner till den här sidan. Men där de egentligen gör att de upprätthåller den elektriska spänningen mellan anod och katod, vilket är drivkraften för hela det här då. Sen är det viktigt att förstå att jonvandringen och anod- och katodreaktionerna sker synkroniserat. Det är inte så att, som jag har visat tidigare, liksom att en zinkatom lämnar elektroner och åker ut, en negativ jon åker ner, en kopparjon fångar, två natrium åker ner, att det sker liksom efter varandra så, utan allt det här sker egentligen synkroniserat och samtidigt. Jag ska försöka visa här hur det skulle kunna se ut då. Vi tar det igen. Och så fort en zinkatom åker ut dit så kommer en sulfatjon åka ner. Det sker liksom samtidigt. För annars skulle den där ha svårt att lämna. För att så fort den börjar lämna så blir det för mycket positiv laddning. Och då kommer den liksom attraheras tillbaka. Så fort den lämnar så den där måste samtidigt åka ner där. Och samma sak på den här sidan. Och det jag försökte förklara tidigare också, att när elektroner knuffas in där så knuffas de ut där. Det är inte det att elektroner färdas över hela vägen, utan det sker liksom samtidigt. Där knuffas de in, där dras de ut. Sulfatjoner åker ner, positiva joner åker ner där. Allting sker synkroniserat samtidigt. Det var så snyggt det här så att jag tycker vi måste få se det en gång till. Och tack vare det här så kan laddningsskillnaden, elektriska spänningen, upprätthållas mellan anod och katod. Vi kan få en ström att flyta i ledningen helt enkelt. Ja, har vi ingen saltbrygga eller membran så får vi alltså en laddningsobalans i elektrolytlösningar. Vilket leder till att vi inte kan upprätthålla den här spänningsskillnaden. Hängde ni inte med på allt jag sa så har jag försökt att skriva ner det här i textform då. Så att det kan ni läsa igenom på egen hand helt enkelt. Och sen tänkte jag avsluta med den här bilden då som visar egentligen det viktigaste som jag vill få fram. Syftet med elektrolytlösningen och saltbryggan på rösa membran. Jo, det är dels att upprätthålla det relativa elektronöverskottet på anoden. Och det sker genom att hela tiden återställa laddningsbalansen i anodens elektrolytlösning. Det är först då som elektronen liksom kan knuffas iväg och påbörja vandringen. Och det andra syftet, upprätthålla det relativa elektronunderskottet på katoden. Och det sker dels genom att hela tiden återställa laddningsbalansen i katodens elektrolytlösning. Men också genom att ta upp de elektroner som anländer till katoden.
För i elektrolytlösningen så finns det ju, om vi tar exempel med zink och koppar, så har vi kopparjon som hela tiden plockar upp och städar undan de elektroner som anländer och på så vis hjälper till att upprätthålla elektronunderskottet då. Ja, det här är inte helt enkelt att förstå. Jag hoppas att ni förstod i alla fall en del av de saker jag gick igenom, att ni fick en lite större förståelse för varför man behöver ha elektrolytlösningar och en saltbrygga eller ett poröst membran då. Det räcker inte bara med att ha en anod och en katod, alltså två stycken metallelektroder. Se gärna fler filmer av mig på någon av mina två YouTube-kanaler. Tack så mycket!